Anja, såg det roligt? Är det roligt? Såg det roligt ut? Ja. Är det klart för UPS? Här vi har vår official sponsor UPS. Holy shit! Oj jävlar! Anja åker hela vägen! Hur fan skakar det? Oh shit. Ja, hur många stilpoäng blir det där då? Jag ger dem Fanny en 6 och Anja en 8. Ja, Själv det då? var allt från Eurosport för idag. Tack så mycket.